Välkomna till Lindholmens naturreservat. Härifrån kommer du nu plocka skräp, därifrån vi gick, grind. Lite på tuffa sidan är att skräpet finns i vassen, så vi kommer behöva plöja rakt genom vassen. Och tänk på att inte gå på led utan gå brett. Nu är vi 100 pers som ska göra något riktigt bra för miljön. Jag tog lite skräp bara där jag var. Cykelsadel kanske man kan hitta. Vad skulle historien kunna vara med den här? Troligtvis att någon har slängt en cykel i sjön. Metallen så småningom rostar bort. Men kvar blir plasten. Plasten blir alltid kvar. Så det mesta vi kommer hitta idag är nog plast. Här har vi sån här bubbelplast. Roliga man kan panga. Nackdelen med den plasten. Löser inte upp till den heller. Plopp. Klassiker. PET-flaskan, gjord av råolja, löser heller aldrig upp sig, vilket gör att man hittar den. Det är ju i alla fall en fördel. Den vill vi plocka. Glas förstås, går ju att återvinna till 100%. Det här är ju till och med en pantflaska, 60 öre. Inte så dumt. Och förhoppningsvis, dels för att det är lätt att bära och dels för att det är en av de största miljöfarorna vi har. Frigolit, vilket är... Det är bra, men framförallt så får de inte ut det här ur kroppen. Det blir små, små kulor. Och bara de här har legat i vattnet ett tag så får de lite algsmak. Och både fåglar och fiskar käkar de här. Det kan man också ta. Såna här kanske ni kommer hitta. 1000-kronorsfrågan, vad är det för någonting? Ja, de här har man på byggena och sätter på järn. Så att inte när man böjer sig ner så ska någon råka få en järnbit i ögat. Såna kan ni också hitta. Mycket material från byggen kan jag tro. Och så svenska IKEA får avsluta den här filmen. Hoppas nu att ni hittar mycket skräp. Försök att fylla eran säck. Akta er för vassen. Ni hör vass. Vass. Försök inte dra av vass. Det är just då som man brukar skära sig. Nu har ni ju fått handskar idag. Så jag tror att det ska gå jättebra med det. Utan bara ta den åt sidan. Även när det är jättemycket vass. Den marken som vi kommer att beträda. Det vill säga här borta. Det här är inte någon gott. Det här är inget ställe som man egentligen kan gå i, utan det är bara att gå rakt med. Vi kommer också passera två stycken kanaler eller bäckar. När ni kommer till dem, var försiktiga med att hoppa över. Prova istället att gå runt. Gå uppåt och så kommer ni upp till en bro. Och så går ni tillbaka sen på samma sida. Ja, men lycka till. Nu kör vi.